precis. Jag ska tänka på det också. Det finns liksom en intressant aspekt av det här med det digitala och att det är lite liksom, när GDPR kommer in i det här så är det lite kontraintuitivt att vi för att kunna radera folk måste alltså föra register över de människorna på våra institutioner för att veta i vilka handlingar vi har uppgifter om dem. Så att det blir mer registerföring, och det tror jag inte riktigt var lagstiftarens avsikt. Men jag tänkte prata lite mer generellt om kontexten för det här, det digitala samhället. Och börja den änden. Det blir en ganska kort presentation, och ni får gärna räcka upp handen och avbryta så kan Erik springa med mikrofonen. Först och främst då, Digisam arbetar vi på. Det är en ny konstruktion. Digisam har funnits sedan 2011 på Riksarkivet. Och nu har det flyttat till Riksantikvarieämbetet sedan ett år tillbaks. Digisam, kort och enkelt förklarat, det är helt enkelt samverkan digitalt mellan olika institutioner. Egentligen så är det 23 stycken olika myndigheter som är den här, liksom, de medverkande myndigheterna. Men eftersom digital information har en tendens att sitta ihop med annan information så finns det stora fördelar även att koppla ihop oss med ytterligare andra aktörer i det här sammanhanget då. Det här är den bilden som brukar användas, den gamla bilden av Digisam då. Vi har inte fått någon ny grafisk profil, så att vi blandar lite grann här i Riksantikvarieämbetet och den nya. Men jag tänkte så här, först och främst säga lite grann om vad som är digitalisering. Vad handlar liksom digitalisering om i det stora hela? Och då måste man alltid backa lite grann först snabbt för att få en känsla för, eller en förståelse för, var vi liksom befinner oss i det här digitala landskapet. Och den här bilden visar jag, de här två kommande bilderna visar jag nästan alltid när jag gör presentationer. Så många av er som har sett mig förut kommer nog att känna igen dem. Jag känner mig som han, Cato, som ville att Kartago skulle förstöras. Alltså, det här är en stillbild från en av de första filmerna som finns. Från slutet av 1800-talet. Den heter Rivningen av en vägg. De har ställt upp en, det är bröderna Lumière, ställt upp en kamera. Och så är det en mur som står, eller ja, en vägg. Och de hamrar på den här, sen ramlar väggen och sen är filmen slut. Tar några minuter. Det händer ingenting, det finns inga klipp. Det är bara en rakt upp och ner en bild som rör sig av den här händelsen. Det finns några andra liknande exempel där man har ställt upp en kamera och så har man filmat precis det som händer. Den här tiden var ju kamerorna stora, ganska klumpiga. Det var svårt att få de här liksom lätta. Nu kan ju vem som helst filma vad som helst med sin mobilkamera då. Men det här var en av de förutsättningar man gjorde film på då. I praktiken kan man säga att det här är en rörlig stillbild. För kameran kände man igen som koncept. Här är den andra varianten av hur man gör film tidigt på 1900-talet. Det här är en resa till månen av Méliès. I praktiken så är det här scener som i en teaterföreställning som man har kopplat ihop med varandra. Och den enkla analysen man kan göra av det här då, det är att när det dyker upp en ny mediaform, filmen var ju ny för ungefär 100-150 år sedan, då ägnar vi oss väldigt mycket åt att titta på det vi känner igen. Och så imiterar vi det för att förstå formen. Och det här är ju inte så som vi känner till filmen idag längre, utan filmen ungefär efter 30-40 år, på 20-talet så börjar man utveckla det som kallas Hollywood-klippning filmtekniskt. Och filmen blir sen det, får det här språket av liksom översiktsbilder, närbilder, etableringsbilder, 180 graders regler som vi idag har lärt oss att tolka så att vi förstår. Ett eget språk, en egen mediaform. Så sammanfattningsvis då kan man säga så att när en ny mediaform uppträder, då imiterar man det man känner till och det tar flera decennier att nå den fulla potentialen. Digitaliseringen har pågått ungefär 20 år, det beror lite på hur man räknar, den första datorerna är jättegamla liksom. Men om man säger så att det börjar, man börjar se att det här är en riktigt tydlig samhällstrend liksom. Och vi befinner oss någonstans på 10-talet skulle jag säga. Alltså det är tidigt fortfarande, vi har verkligen inte kommit särskilt långt i digitaliseringen. Och vi försöker greppa vad det här är för någonting fortfarande. Men effekten av det här blir ju att det är ganska många som digitaliserar och gör en PDF till exempel. Och PDF:en är jättebra om man tycker att det är människor som är målgruppen för den information man har på sin institution när man digitaliserar. Om man har en bok till exempel, då kan man göra det här till en digital bok och den kan konsumeras av en människa. Varför dyker då GDPR upp mitt i allt det här?
Jo, alltså den grundläggande, alltså grundbulten i det digitala, det är att det möjliggör för maskiner att bearbeta informationen. Och det är precis därför man vill begränsa det här. Vi har möjligheter plötsligt att för datorerna att känna igen ansikten. De kan gå igenom alla möjliga texthandlingar vi har för att snabbt köra det här som register. I praktiken så är det så att GDPR säger, om man hårdrar det hela, det är att alla filstrukturer på en dator ses som strukturer. Allt innehåll går att ses som strukturer. Maskinerna, för det är det maskinerna gör idag. Om man säger maskiner, då ser folk framför sådana här stora liksom, apparater. Men det är algoritmer egentligen, alltså då, sätt av instruktioner som avlöser varandra för att göra olika handlingar. Och man kan säga att idag pratar vi lite om att vi digitaliserar. Då sätter man ett dokument i en scanner och sen har man en digital kopia av det. Men det är ganska enkelt i framtiden är att resonera runt de här frågorna mer i termer av att först så skickar vi in det här i en scanner. Sen är det en algoritm som gör OCR-läsningen, en annan algoritm som hanterar vad vi hittar i det här. Separerar bilder från texter, sorterar ut egen namn till exempel, eller olika platsnamn, kopplar dem till auktoriteter på nätet. Alla de här sakerna går att automatisera. Och det är precis den här automatiseringen som GDPR vill begränsa när det gäller personer och personuppgifter. Så det jag skulle vilja prata om är liksom hur vi möjliggör de positiva aspekterna av automatiseringen i det digitala materialet. Till skillnad från det då vi inte vill. Vi vill inte att de ska behandla våra personuppgifter innan vi är döda. För då är vi kulturarv. Och då vill vi plötsligt att man ska göra det här så gott det går. Och i det sammanhanget så har DigiSam 14 stycken principer. Vägledande principer för arbete med digitalt kulturarv. Och då kan man tänka att det här blir lite knöligt. 14 principer, det är svårt att ta sig an så här. Vi har en sån här liten folder. Jag har bara 4 stycken med mig om det är någon som vill ha. Men då får ni vara väldigt snabba sen efteråt här och fånga upp det här. Men de finns på nätet förstås, välbeskrivna. De är skrivna på ett sätt som gör att man får en beskrivning. Man får en motiv till beskrivningen. Och sen så får vi lite konsekvensbeskrivningar per princip också. Men jag skulle vilja först ramla in lite grann då i de principer som vi tycker är allra viktigast i de här frågorna. Om man bara ska göra en grej, för ingen människa som följer. Idag känner jag inte till en enda institution som följer alla de här principerna. Den finns inte och det tror jag är svårt för det kräver ganska mycket av organisationen. Men om man bara ska följa 2 stycken, då skulle jag säga att just nu så är det viktigt att titta närmare på princip nummer 8 och princip nummer 10. Princip nummer 8 handlar bland annat om rättighetsmärkning. Den handlar om användandet av informationen. Idag så är det omöjligt för, eller omöjligt är det inte, men det försvårar väldigt mycket för maskinen att komma in och hitta vilket material kan jag använda. Om jag är en lärare till exempel, och så säger jag åt en webbtjänst, det vill säga en maskin, att söka i de stora mängderna information där ute. Då behöver jag kunna ställa frågan, jag vill ha licensierat material, för jag vill kunna använda det här i ett arbete som jag gör inför min klass till exempel. Då behöver man ha en maskinläsningsbar licens på den här och gärna någon form av CC BY-licens då, som tillåter andra typer av användanden än copyright. Om man inte har det, då gäller det istället copyright. Då blir det automatiskt så att man måste ta reda på och få tillåtelse från upphovsmannen i fråga om man får använda bilden. Och det funkar inte. Så att vi behöver rättighetsmärkning på allt som är maskinläsningsbart då. På allt innehåll vi ägnar oss åt. Den andra principen jag skulle vilja djupdyka lite grann i här är princip nummer 10. Principen i sig pratar om länkningar mellan egen och andras information och att den ska eftersträvas. Det här är förstås viktigt därför att digital information har som grundläggande syfte, eller den funkar som allra bäst när den sitter ihop med annan information. Och våra institutioner är som ni känner till uppsplittrade i en väldigt stor mängd små separata enheter. Därför att de analoga möjligheterna att lagra information måste ha de förutsättningarna. Men egentligen så finns det ingen skillnad på den data som vi behandlar. Om man säger så här, Karl den 12:e som är ett ganska enkelt exempel, förekommer i massa olika datamängder hos de olika institutionerna. Och de typerna av information, alltså de objekten vi har, om det nu är ritningarna till huset som han bodde i, eller stövlarna eller vad det är, det befinner sig här ute och de är inte ihopkopplade idag. Det går att koppla ihop den här informationen och därför ska man eftersträva att göra det för att göra det enkelt för användaren att använda den. Men för att kunna göra det och kunna göra det här långsiktigt, då behöver vi publicera informationen objekt för objekt med unika identiteter.
identifierare. Och det finns lite olika sätt att göra det här. Persistenta identifierare nämns i principerna då. Alltså persistens för att det här ska räcka om 10, 15, kanske 100 år då. För annars, om det som man gör som... vilka var det? Var det riksdagen som plötsligt bytte ut sitt webbsystem, och då bytte de också ut alla identifierare för varenda en av webbsidorna där. Och alla inkommande länkar dog och slutade fungera. Så kan vi inte arbeta. Särskilt inte vi som då ska tänka lite mer i tid, historia, framtid och så. Man kan säga så här också, att i det digitala samhället så är det så att det utvecklas många olika typer av principer. ESAM har ett gäng principer. Det finns i forskarvärlden finns det FAIR-principerna, och vi har de här som handlar om digitalt kulturarv. De skärs på lite olika sätt, men de ser nästan alltid identiska ut. Jag tänkte ta exemplet då från FAIR-principerna, som man just nu trycker ganska hårt från utbildningsdepartementet på att man ska börja använda i forskningssammanhang. FAIR-principerna står då för, de är 15 stycken till att börja med, men de har fyra huvudrubriker: findable, accessible, interoperable och reusable. Och våran princip, Digisans princip nummer 10, då handlar om interoperabilitet, att man kopplar ihop data och kan sammanvända den. Och återanvändningsbarheten då, det är princip 8 och nummer 10 som används här. Så att när man liksom tittar närmare på de här principerna så ser man att de funkar väldigt bra tillsammans allihopa. Helt kort då, om man då ska göra någonting alls för att publicera data. Jag tänkte lite grann på det här med GDPR. Det handlar ju om att vi måste ha unika identifierare på de personer som vi har i våra register då, så att vi kan peka ut dem. Om vi filmar, nu filmas ju vi i det här föredraget. Ni har skrivit på en lista när ni kom in här, och då behöver Erik sätta in en lista, ett register med era namn i, och kopplat till den unika identifieraren för den här filmen som vi publicerar, så att ni kan höra av er om 10 år och tala om att ni vill bli raderade från den här filmen. Det är den faktiska konsekvensen av lagstiftningen, vilket i sin tur antyder att den här lagstiftningen förmodligen kommer att förändras på något sätt, i alla fall praxismässigt framöver. Tack för mig. Tack.